Kristoffer Karlsson. Rasmus Sjöstedt fyller på från sin backposition, kommer långt och vinner en hörna för Falkenberg. Den första i matchen. Där är Sjöstedt och nickar en gång, två gånger. Istället Kristensen. Adam Eriksson, Kristensen laddar för nästa inspel, väljer en instickare, låter med just Karlsson. Araba vinka och vifta och ville ha bollen. Anton Bede. Fyra säsonger gjorde han hos hallänningarna. Här har han bollen. En löpstark Adam Eriksson. Anton Wede på tal om förflutet i just Falkenberg. Alenius. Det är klart att det påverkar spelarna. Resultaten, turbulensen. Och det hade skakat ordentligt om Nazari hade gjort 1-0. Vänstrup Jensen. Adam Eriksson. Helsingborg börjar om. Araba är där och... Henrik Larsson som ju har stor samhörighet med både Falkenberg och Falkenbergs tränare Hasse Ek. Och ett hårt jobbande Falkenberg visade förra säsongen att när man gjorde första målet så var man giftiga, man var svårslagna. Väldigt intressant att se vad matchen tar vägen nu. Falkenberg som inför den här matchen bara hade gjort ett mål på tre omgångar. Peter Larsson. Bojanic. Larsson. Bojanic. Kristensen får på utsida. Adam Eriksson. Här kommer inspelet. Och då är Sjöstedt i vägen. Men det tar man sig fram på som mötte. Och då kommer Kjenkinski ut och hjälper till. Adam Eriksson, Jordan Larsson väljer att ta emot, gör han rätt i. Vad gör Larsson nu? Han försöker få med sig Hallenius, stämmer inte riktigt i kommunikationen. Istället Attakora nu ute på Helsingborgs vänsterkant, kliver in i banan och letar skott. Araba. Kristensen får Adam Eriksson på utsida. Där kommer Adam Eriksson med det inspelet och bollen går väldigt nära och sen är det mål i nästa sekvens. Linus Hallenius har gjort sitt första mål för Helsingborg som får en drömstart i den. Här Adam Eriksson och vilket träff! Adam Eriksson! Det är ju inget skott, det är ju en raket som sticker in. Långt från Kjenkinski. Nu är det helt plötsligt ett Falkenberg som måste kliva fram i banan. Det finns inte mycket att välja på. Fyra mål redan. Förra säsongen möttes de här lagen. Här skapar sig tid. Kristensen, ytterligare en löpning av Adam Eriksson. Som sagt, det måste vara ett konditionsfenomen. Bollen, crossbollen för Attakora. Kristoffer Karlsson utmanar Adam Eriksson här. Får hjälp av Sjöstedt. Mm.
Araba försöker virka in den. Hallenius vinner duellen mot Tibor Josa. Larsson har gjort en bra match, fortfarande är han dock utan mål under eftermiddagen. Det är däremot inte Adam Eriksson. Ja, varför inte skjuta? Skjut, ropar publiken, och tittar i Göran. Och som han skjuter. Vad är det som händer med Adam Eriksson? Den... Salmonsson pumpar inlägg. Mot Göteborg, för det saknar han så här långt i Helsingborgs tröjan. Jag pratade också med Henrik Larsson här inför matchen nu när vi planade, och sa jag skönt att gå på vila nu kanske, sommaruppehåll, sa han. Det beror på hur det går idag. Och det ligger mycket i det där, för att får man mest. Mycket bra Helsingborg-vändning här nu. Christensen, nu hittar han Eriksson. Har Christensen i löpning in i straffområdet. Rosik ensam in i straffområdet. Och Hermansson emellan, men Christensen. Och Adam Eriksson vinner bollen tillbaka i slutminuten av första halvlek. Attakora försöker nicka bollen ner till Jordan Larsson. Så. Eriksson. Helsingborg öppnar. Andra halvlek. Intressant. Bojanic, den där bollen är så nära att gå hela vägen fram till Adam Eriksson. Dahlberg, Jordan Larsson. Attakora tar löpning, Adam Eriksson fyller på. Det är en av hemmaspelarna som fortfarande har väldigt kraft. Adam Eriksson, inlägg mot Dahlberg, undan av Alassani. Hellström, Adam Eriksson och Larsson, och så Anton Wede. Larsson helt klart en injektion anfallsmässigt för Helsingborg med Dahlberg inne på planen. Eriksson tar sig runt. Kommer han till inlägget? Ja, kommer inlägget, och där kommer också målet från Dahlberg. Det är 1-2. Nu lägger man bollen just mot Dahlberg. Albonos är det som nickar bort bollen. Bojanic, det är mycket Helsingborg, ni ser det själva. Adam Eriksson in i straffområdet till Dahlberg som skjuter. Oj, är det armen? Bojanic. Eriksson med inlägg. Och där är nära för Rusicke. Attakora sen. Eriksson. Finit en tvåfotare ifrån Bojanic. Vede nu för hemmalaget. Vede med passning. Borde han inte ha skjutit istället? Larsson. Mårtensson. Adam Eriksson. Eriksson bröstar med sig. Och får ännu en hörna. Peter Larsson. Och skott från distans. Ett bra försök. Som ändå räddas av Jakob Rinne. Där är Bojanic. Adam Eriksson med inlägg. Och då laddar han för cykelspark. Jordan Larsson. Son.
Bojanic med passning i djupet. Men kanske ingen bra idé att showa på det sättet som Nordin Gerzic gjorde. Kristensen lägger bollen på Oman Persson. Eriksson lyfter in mot Mårtensson. Här är Atakura. Ändå frisparkar i gynnsamma lägen och hörnor, att det blir bra inspel så man kan utnyttja det övertaget man har. Hedlund, Claesson. Claesson matar på, lägger bollen tillbaka till Hedlund, så spelar bollen vidare, och det är ju strålande tänkt av Hedlund. Men det fanns en portvakt. Kristensen. Adam Eriksson. Inspel mot Jordan Larsson. Det händer mer spel. Jag håller med dig, och det är väl så här också att när man är i den situationen som Helsingborg har varit, både vad det gäller tabellen och att man ibland har hamnat i... Titta här då, han kommer den, och det är underbart! Titta på den nicken! Titta på det målet! Det är 2-1! Det är... Jax Fintar med ett inlägg, och det där kan bli riktigt farligt. Och det blir farligt, för Lundvall får inte undan bollen. Adam Eriksson, Bojanic. Petar bollen bara vidare till Eriksson. Det är Eriksson snett inåt bakåt. Tänk för Ancelotti Jönsson. Fantastisk bolläst av Max Rudén som läser den passningen snett inåt bakåt från Adam Eriksson, tror jag. Helsingborg pressar för 3-3. Vi är snart uppe på stopptid. Det öppnar upp ytor naturligtvis för Frick. Rudén. Dahlberg och Bojanic. Adam Eriksson lyfter in bollen mot Hellstrup. Oj, vilka chanser för Helsingborg. Helsingborg via Adam Eriksson på vänsterkanten som kan lyfta in den här bollen nu för Dahlberg. Kanske som är stark i luften, men bollen går förbi Dahlberg ut mot Attakora som kan fånga upp bollen och kan lyfta in bollen. Försöka och knoppa in bollarna. Eller Rosicke. Helsingborgs första hörna i matchen. Hellstrup kommer inte åt bollen. Bollen in i straff. Tillsammans med Adam Eriksson. Bojanic. Här kommer Adam Eriksson. Fint gjort av Kristensen. Adam Eriksson, inlägget. Ja, den går faktiskt fram och det är 1-0. Rosicke är där och styr in den bollen fram till 1-0. Cinotti Jönsson med bollen ut mot Adam Eriksson. Inlägget mot Rosicke. Ja, ah, det är ganska bra. Dahlberg! Känns smågiftiga tycker jag, helsingborgarna. Adam Eriksson. Eriksson, inlägget mot Dahlberg. Där måste man vara mer på sin vakt mot Erik Larsson. Silva, strålande gjort. Men Adam Eriksson är före och slår undan bollen till ett... Nytt inkast. 2 minuters tilläggstid. Spännande förstås för hans vidkommande. Adam Eriksson med frisparken. Bra slagen. Naurin är stark i närkampsspel. Fin passning av Ralani mot Eriksson. Här och kanske för Helsingborg. Jajamensan, han gör sitt tredje mål den här säsongen. Jesper Lange... Sådant kanske kan komma ännu mer här. Lange släpper vidare mot Ralani. Släpper bra också. Perfekt tajman mot Eriksson. Och här kommer 3-0. Helsingborg åtminstone trodde. Åka plockas ner utan bekymmer av Pistrovski.
Weberg. Bra spelat, mycket yta för Adam Eriksson. Passningen hittar fram också. Men Lange kommer inte loss från Olsson. Rallani vinner snabbt tillbaka bollen. Här är Eriksson med inspelet och det är ofantligt nära. Den här gången var han definitivt inte offside. Hassani. Haidar bränner den passningen. Uppställning. Adam Eriksson är det faktiskt som frontar linjen här. Och så passningen sen mot Timossi Andersson. Men han glömmer bort bollen där, ynglingen. Som har varit lite skadedrabbad från och till under säsongen. Kolla här, och passningen från Weber är fin mot Adam Eriksson. Och en annan ung spelare att hålla ögonen på, Charlie Weber. I mitt försvaret i HIF, 19 år gammal bara. Ljung vänder på spelet, hittar ytterbackskollegan Eriksson. Det här är riktigt bra. Max Svensson. Eriksson kommer runt här. Adam Eriksson i spelet och det är mycket, mycket nära. När Kristensen dyker upp. Kristensen. Vänder han på spelet också här ute. Finns Adam Eriksson mycket yta att avancera på. Spelar in, kolla här, och Svensson får den där bollen via touch. Och Eriksson med frisparken. Fin lyftning in, men lite. Ljung vänder på spelet, hinner han upp den Eriksson? Ja, visst gör han det. Ervik i ryggen, han håller undan. Hem till Langren. Rallani nu. Eriksson. Rallani på nytt, sätter fart, spelar ut till Eriksson. Då kommer in spelet till Akpoveta. Kul att titta långt. Rallani, bra gjort, släpper för Eriksson. Och här då är det ju öppet och där sitter också 1-0-målet. Helsingborg leder. Jesper Lange, han har knappt varit. Matchen startar ju väldigt ofta annars, har gjort så den här säsongen. Får se om det blir som offras då så att säga. Lyckas man av Recepi. Poveta. Abdu. Då fyller Eriksson på också. Men den bollen släpper upp bakåt. Hamnar bara hos Djuric. Persson vinner till. Tycker inte att det på något sätt är solklart i alla fall. Av Eriksson. Som hos Andersson är det som. Eriksson vänder upp. Spelar in också. Ja, där inne fanns Abdu. Abdu.
Persson. Fin boll av Bojanic. Eriksson in. Och titta vilket läge. Kovete andra bollen då. Till Mosse Andersson. Det här lägger bort mot Eriksson igen. Det är hörna. Helsingborg av det hela. Bojanic fin medtagning ut för Eriksson på nytt. Så får han tillbaka Bojanic och skjuter. Mehic. Står det väl. Persson. Och kolla här då. Då fyller Eriksson på. Det blir inspel på ett. Abdu. Får ingen träff dock. Andra bollen är mycket nära. Lite bra. Helt klart. I den här matchen så här långt. Fin boll i djupet av Bojanic. Eriksson lyfter in den där. Abdu nickar fram.